Välkommen till min studio. Idag ska vi göra 2 bilder. Först tänkte jag göra en bild som visar vilka misstag man lätt kan göra när man ritar av en sak. Man tänker i ord och ritar orden, och vilket ofta blir att man får en lite naivistisk bild och man får inget djup och ljus i bilden. Så då kommer vi att visa det, och sen kommer jag försöka göra en bild där jag försöker se hur sakerna ser ut istället och försöker hjälpa till åskådarna att se det jag själv såg när jag tittade på bilden. Och man kan tänka sig att fel man ofta gör att man ser det här med orden, och då blir det lätt att man ser en bil och så tänker man bil, och så går man in i hjärnan och försöker man hitta hur en bil ser ut, och så försöker man nästan hitta en bil ur minnet. Och man skulle tänka sig en kamera gjorde likadant. En kamera tar ju väldigt bra bilder. Den har ju ingen hjärna, den tänker ju inte. Den bara tar ljuset, kommer in och placerar det på plåten, och sen blir det bra. Och om vi ska göra en kamera som fungerar som vi människor när vi ritar, då skulle det innebära att kameran analyserade bilden och så såg den att där är 2 bilar, och så går den ut på internet och så försöker den leta efter bilar, och så försöker den placera in en sån bil som den hittar på internet i bilden. Och kan ni tänka att man tog en bild med den kameran och bara knäppte så här, så har den gjort lite massa andra saker som inte finns. Det skulle ju vara en vansinnig kamera. Man skulle bli väldigt irriterad på den. Så därför ska vi försöka titta och måla det vi ser istället för det vi tror att vi ser. Vanliga misstag man kan göra är att man omvandlar det man ser på bilden till ord. Så vi säger nu har vi har byggnader, vi har människor, vi har bilar, och så försöker man rita ner det på pappret. Och det är lite vanskligt. Då kan det lätt bli så här att man tänker sig att här har vi en byggnad till höger. Så försöker man lista ut, dela upp det här i olika byggnader, så att vi har en byggnad här till höger. Den lutar lite grann, så man gör en liten byggnad så där. Och sen har vi en byggnad till med torn, och torn är viktigt. Så ritar man ett torn där, och så har vi en spets på den där. Och sen har vi någon liten utbyggnad där. Och här har vi en byggnad till. Och här har vi valvbågar så här. Och sen har vi en byggnad till längre bort som är gul. Och den är lite lägre. Den ritar vi här. Och sen har man en liten byggnad där. Och sen har vi en byggnad här på vänstersidan. Har vi med någon, och den har någon konstig byggnadsställning där. Och den ser ut så där. Och sen har vi en byggnad längst bort där borta. Den är liten, den är längre bort. Den ser ut något sånt här, och det är viktigt med taket. Så där. Och sen har vi en skylt här, och det här är också något man kan råka ut om man placerar grejerna så de tar varann. Det kan vara också jättedumt. Så det ska vi gör alla möjliga fel här så att säga. Och sen kommer vi till marken, och då ser man inte marken. Men man vet att man finns där, så ritar man dit den ändå. Sen har vi bilar där, de ser man knappt, men man vet att det är bilar, och då försöker man få in en bil här då. Och så ritar man en bil ungefär som man minns bilar, hur de ser ut. Och så är det flera bilar, och de står lite bakom framför, och då ser man det. Då kan man rita en bil där också. Och så har vi människor. Och det vanligaste man gör felet då är att man får stora huvuden, och så ritar man konturer, man ritar runt dem. Så då här finns det plats för en människa, så ritar man människan där, och så försöker man rita runt människan. Man vet att han har ben, och man hittar armar så här. Och så har vi en person till, och hon har en klänning på sig. Ser ut så här, och hon håller i en väska där också. Det är viktigt. Och ja, sen har vi fönster här, och det är massor med fönster. Och de blir som ett stort rutnät här då. Och sen har vi en lampa där, och den får vi då rymma här kanske. Där har vi den. Och sen ser vi inte mer. Så här, det här är lätt att man råkar ut för man sitter och ska rita av någonting. Att man delar upp det i olika delar. Och omvandlar sakerna till ord. Och sen, det som händer då att man ser någonting, man tar fram ordet ord, eller ordet för bild,
Och sen bil, och sen försöker man då rita en bil som man tror att en bil ser ut. Och det ska man försöka undvika. Det värsta man kan göra nu av det här då, eller det är att man målar allting då i färger på samma sätt. Man vet att himlen är blå, säger man. Då tar man blått och så målar man hela himlen blå. Så här. Målar vi himlen blå. Hela vägen ner här. Vi är så noggranna med skylten där så. Och sen vet vi att den där ena huset är gult. Det där huset är gult. Nästa hus är lite en annan färg. Och då målar vi det en annan färg. Så här. Och det huset är väldigt mörkt. Så då tar vi brunt. Så målar vi det brunt. Så det vänstra huset är också brunt. Då målar vi det brunt. Och så asfalten, den vet vi, den är grå. Så då tar vi grå färg här. Så målar vi det grått. Så undviker vi bilarna. Så. Det där huset där borta är lite brunt också. Det gör vi det brunt. Så. Och vi använder samma styrka hela tiden. Himlen är samma styrka som väggarna, alltid likadant. Och sen vet ju inte färgen på bilarna, så då tittar vi noga. Den där bilen är nog röd, så vi tar vi den och gör den röd. Så här. Och personerna, de ser vi, de är svarta. Då tar vi svart. Och så gör vi dem svarta då. Så här. Så. Och då får vi en bild som är, ja, det är lite som, faran här är att man målar alltid samma styrka. Man målar himlen blå för man tror att den är blå. Man målar väggarna den färg man tror att de är. Och man tar svart där man tror att det är mörkt. Och då får man en lite sån här naivistisk bild. Nu tänkte jag visa på hur man kan göra, hur jag brukar göra när jag ritar av ett motiv och målar av det också. Lite annorlunda sätt. Nu har ett nytt papper här. Och det jag ska försöka göra nu är att försöka teckna av det här lite mer som det ser ut. Och ett knep är att undvika att tänka ordet man ritar. Undvik att tänka bil när ni ser en bil. Försök istället titta hur det ser ut. För det som händer är att ni ritar ju inte byggnader och hus och människor, utan det är ett ljus som kommer in i ögat och det omvandlar hjärnan till en bild. Och försök rita ljuset istället för de här orden som ni ser. Och man kan kisa lite grann så kan man se en mörk form i bilden. Jag ser en mörk form här borta. Jag ritar lite hårt nu som ni ser här. Jag ser en mörk form som går lite snett över här. Och jag ser en mörk form här. Och då på så sätt kan jag ganska snabbt få dit ställena ungefär i rätt storlek. Utan att bry dig om vad det är för någonting. Det är mycket lättare om man inte tänker på att man ritar ett hus och fönster, utan se former istället. Om jag nu ritar lite noggrannare på det här och lite mer detaljer, så kan jag se att det är även en mörk form här borta. Det är en mörk form här som tar den där formen. Och då ligger de precis i varann, men de är på väldigt olika avstånd. Så därför så tar jag och separerar dem. Ritar den där istället. Den där runda saken där. Vi har även det är en liten mörk form här också. Som ser ut ungefär. Något sånt där ser den ut. Man kan se det där. Och sen har vi då den här formen som går ner här. Här har vi också två saker som sticker upp. Och om vi kisar till här så kan vi se att det är lite ljusa fält här. Väldigt många. De kan vi faktiskt minska ner lite grann. Så att det blir så många där. Och sen, som sagt var, jag måste ju säga ordet, bilarna där. Och om jag kisar riktigt mycket så ser jag ju faktiskt bara att det är en liten ljus fläck där.
liten ljusfläck till. Och sen en liten mörk grej här. Och den är också lite ljus på sidan där. Ser inte så mycket mer där. Människorna där har vi också. Undvik att tänka människor. Försök rita den där formen istället. Vanligaste felet är att man gör för stort huvud och rita konturen på människan. Det brukar inte fungera så bra. Utan jag försöker rita en liten mörk kroppen istället på en gång. Så får man det lättare att försöka hitta formen där och rätt storlek på den. Vi kan hjälpa till att dra lite perspektivlinjer här också. Så ni ser så går ju perspektivlinjen ner här. Ungefär hit bort. Kan man försöka hjälpa till bara så man får dit dem där ungefär på det hållet. Nu har vi fått grejerna på ungefär på rätt plats här. Då kan vi se en liten... Den här byggnaden går ner lite till där ser jag faktiskt. Det är också lite perspektivlinjer på den här också. Kan vi dra dit. Och så ner mot horisonten. Den här kan man ju nu rita lite noggrannare. Den här grejen här uppe. När vi har fått den på rätt plats. Vi har den där. Vi har någon grej som går ner här. Vi har en grej som går bak. Så lite taggar på den där upp här. Den där mörk linje där. Och sen går det upp en liten grej här. Här är lutar väldigt mycket den här grejen. Så att den får man vara noga med att få till ungefär. Och sen man behöver inte rita streck mellan varje byggnad där heller. Utan det är ju knappt att man ser något mellanrum mellan de här. Att det är någonting. Och då behöver man, det är ju onödigt att måla dit saker som inte finns. Här har vi den. Och sen den här. Jag brukar göra byggnader längre bort. Göra dem lite större. För man upplever dem större på håll. Kameran gör dem väldigt små. Men hade man varit på plats hade man upplevt den mycket större. Så att vi drar upp den lite i storlek sådär. Ungefär sådär. Den där ska jag däremot måla väldigt blek. Så jag tar faktiskt och suddar bort lite på den. Så den inte blir så stark. Nu tror jag vi har för vi behöver vad vi ska kunna för att behöva måla den här. Sceneskuggan där ska faktiskt gå. Den ska faktiskt möta de där personerna där. Så vi drar den dit istället. Så. Om man nu vill kan man vara lite noggranna med de här bilarna faktiskt. Men jag tror den där borde räcka med den där formen. Den litet blänk där ser jag. Den här har ett litet blänk som är lite längre där. Den här är väldigt mörk. Och ni behöver inte vara rädd. Där det ska vara väldigt mörkt kan ni kladda på med blyerts så mycket som helst. För det gör ju, ni ska ändå måla över det där. Så det kan man gott kladda på. Det är lite lättare att få lite hum om hur sakerna ser ut. Den här bilen är lite... Den där är lite ljusare faktiskt. Den där borta hoppar vi över. Det är så ljust där borta vi kommer inte se det. Så när vi nu målar. Då ska vi försöka måla ljust där det är ljust och måla mörkt där det är mörkt. Försöka istället för samma färg överallt. Det blir väldigt lätt att man tittar på himlen och så ser man den är blå. Och då bländar ögat ner för att det ska se rätt ut. Och så blandar man till den färgen och då blir den blir blå helt enkelt. Och så tittar man i skuggorna och då bländar ögat upp och lyser upp och tycker att ja men det där är ju brunt. Och sen när man är färdig så har allt blivit samma styrka hela vägen. Så nu får man verkligen tänka sig att vilka delar ska jag måla ljust, vilka ska jag måla mörkt. Och jag kommer att måla väldigt ljust här. Och kommer få de här personerna i kontrast. Och den där kommer att bli väldigt mörk för den är i skugga. Och jag kommer även måla byggnaden lite, de ljusare upp till. Precis som himlen är ljusare ner till här. Så om ni tittar här väldigt noga så ser ni att det är ljusare där och lite mörkare högre upp. Så vi försöker få fram det också. Sen är det så att akvarellen försöker minska ner det. Den som jämnar till allting. Och därför är det viktigt att man överdriver det hela. En liten ren plats här någonstans skulle jag vilja ha. Så den här
tar vi och målar här nere då. Jag kan säkert måla hela vägen ner här. Det är väldigt ljust här nere. Och så när vi kommer uppåt så tar vi lite mer pigment i färgen. Så vi får lite mörkare. Och när vi kommer högre upp här tar vi ännu mer. Här får vi lite. Och en annan sak man kan göra också när man målar. Man är synd att måla med samma blåfärg. Så jag tar faktiskt lite. Från att ha kobolt i början där så tar jag lite ultramarin i det hela här längre upp här. Så jag får en liten ton. Jag var inte rädd att måla över byggnaden för de kan vi måla på sen ovanpå det hela. Ungefär så där. Här har vi lite, har det runnit lite grann så vi tar bort det. Så där. Den här byggnaden ska vi också måla. Den är ju väldigt ljus. Det är nästan så den är vit. Vi tar lite ljusockra här uppe då. Väldigt tunt. Så när jag kommer ner över här så tar jag och... Oj, ursäkta. Tar jag och blandar i lite mer. Mörkar ner den lite till. Oj. Tar och lämnar några vita rutor där också. Då har vi ner här. Försiktigt när jag kommer till bilen här. Här tar vi blandar det till och med lite. Jag tar lite bönsenna i färgen här nere. Så här kommer jag ändå måla över sen med en ännu mörkare färg så att vi inte var så noga med det där. Den byggnaden på vänstersidan har vi då också väldigt mörk. Men den har en väldigt röd ton. Jag tänkte faktiskt överdriva det och måla väldigt rött bakom den då istället. Det är en färg vi också kommer att måla en mörkare färg ovanpå. Jag försöker göra den också lite ljusare upp till så att det målar med samma färg hela vägen. Det är inget roligt alls. Det blir döda bilder av det. Sen när vi kommer ner här så får vi ännu mörkare. Sen har vi då asfalten. Och den är ju tråkigt att göra den grå. Vi kan faktiskt ta och göra den lite... Jag tar och blandar ihop en lite varmare grå. Jag tar lite alizarin och lite ultramarin och väldigt mycket vatten här. Och får fram en väldigt ljus färg. Så jag tar och gör den mörkare när vi kommer närmare här. Och sen tar jag väldigt kraftigt på slutet här då. Så jag får en liten toning på den. Det där räcker som en start. Nu ska det få torka. Så, nu har det här torkat. Och vi kan höra på pappret att det är rejält torrt. Nu gäller det att komma ihåg här nu att här har vi valt att göra ljust det här partiet och även den här delen. Och den här kommer jag göra väldigt mörk och den här väldigt mörk. Så att jag målar väldigt ljust här och målar väldigt mörkt här så att jag får en differens i en stor kontrast i bilden. På så sätt så lyfter jag ljuset där. Så vi kan ju börja med den här byggnaden som är längst bort. Den ska vi då göra. Den har en grön ton där borta så vi faktiskt... Det är farligt att blanda för många färger också i bilden. Men vi tar en liten kall grön på den. Väldigt svagt. Till och med gör så att vi kan spraya lite vatten på den först. Så att den inte blir så där superskarp heller. Det kan vara bra. På taket kan den vara bra. Eller den här övre delen på den här klossen vi har här borta. Sånt där. Och nu när vi kommer ner här så tänkte jag det är lite varmare där så att vi gör det också. Vi blandar en annan färg här längre ner. Blandar svaga förändringar hela tiden så den inte blir lika. Jag har haft en större pensel för det där.
Så skulle den kunna se ut. När den sen har torkat kan vi lägga på lite mer skuggor på den också. Nu kommer vi ihåg ljust, blekt där det är belyst. Det är samma sak med den här byggnaden, tornet där också. Att det ska vi också måla, inte så kraftigt. Då kan vi ta lite mer den där koboltturkosa här också. Vi tar och målar den också. Ta inte i så kraftigt här uppe nu så man inte får det för mörkt. Vi har ett... Här har vi en liten torn, om man nu vill kalla det, vad man vill kalla det för. Jag tycker det ser ut som en topp av något slag. Den är något mörkare på sidan där så jag lägger lite... Och här får man gärna blanda flera färger också, att de inte målar med samma färg hela tiden. Har vi något? Vi har den här där bakom också. Har vi den här. Här har vi någon. Det gäller att komma ihåg att inte göra för starka färger här då. Här har vi den här. Det ser ut något sånt här. Jag tar lite mer grönt i den och lägger ner där. Så ser den ut. Den har faktiskt funkar så där. Jag ser lite av den här, den är inte så viktig, den här utbyggnaden där är inte så viktig. Risk att de som tittar på bilden kommer att se den och undra vad man har målat dit för någonting. Jag tar och lägger lite mörkare här ner till på den här. Så vi får lite skillnad på den där så den inte ser likadan hela vägen. Det får räcka så där. Om vi nu skulle gå ner här, då skulle jag ta... gör det ljusa först hela vägen här. Den här utbyggnaden här kan vi faktiskt ta och göra ändå lite inte för kraftig då. Så det sticker ut för mycket. Kanske bara ser ut något sånt där. Och så har vi massa fönster. Och nu får man inte göra dem för mörka. Och jag tycker nog man kan köra lite dry brush på dem. Alltså man tar en nästan lite torr pensel och drar lite snabbt så här. Då får ni se vad som händer. Då får man såna här. Och såna här ute är det rätt bra att göra när det är... Jag kan ju följa mina perspektivlinjer jag gjorde där. Så kan man få fram en lite mer... Eftersom vi ska hålla den här sidan väldigt ljus så är det viktigt att vi inte drar för mycket. Jag kan till och med göra så att vi lämnar fönster här borta. Någon liten hängränna kan vi ha där. Den här såg jag skulle vi vilja mörka ner lite på den sidan här också. Det är inte en skugga från den. Gör gärna färdigt ett parti så här när ni håller på att mörka ner lite på den här också. Att man inte poppar runt hela bilden och flyttar sig runt för mycket. Utan att man gör färdigt en del. Sen går man vidare till nästa. Det mörka där också. Det där får räcka som den ljusa delen faktiskt. Möjligtvis ska vi kunna ha ett litet streck där. För markerat det taket där. Här är också lite mörkare. Men försiktigt med. Oj. Ja, sånt händer. Det har varit lite för kraftig den här tycker jag. Så att jag tar och blöter lite på den så det får en lite mjukare. Den har ju tendens att minska sen när den torkar. Nu ska vi ta och göra den här byggnaden här, mörka skuggan här som går ner här överallt. Och då får vi ta lite kraftigt för nu ska vi måla mörkt. Däremot kan vi lämna lite ljusa fläckar för de här fönstren som lyser där. Så nu tar jag och blandar fram en väldigt mörk färg. Jag tar inte svart utan jag tar hellre någon blandar ihop av de färger jag använt tidigare. Det här ska kunna funka bra där uppe. Jag tar den här byggnaden är mörkt. Jag gör lite rutor så här. Det är tråkigt med en rakskugga. Kanske vi gör den lite sned istället här nu. Sen tar jag och blandar mer. Då tar jag och
Gör den lite blåare här då. Man får som känna sig för om det blir för stora rutor där. Sen är det kul med lite färg. Det som händer med en skugga så här, det är ju att det som här lyser solen. Här är skugga, och skuggan är ju belyst av andra väggar som finns runt omkring. Och den här är en väldigt röd vägg här, så att det är möjligt att den här röda väggen speglas i den här färgen vi har här. Så vi gör det lite så att vi gör den lite sned så här kan jag göra. Därför tar vi lite rött i färgerna också. Vi blandar hela tiden olika färger. Och när jag kommer ner här så blandar jag ännu mörkare. Av ultramarin, burnt sienna och lite alitzarin i det hela. Det ska vi nog kunna få till. Måla inte tillbaks här nu med den färgen jag har här uppe, för då får ni ju samma färg över hela här nu. Här ska vi vilja ha en lite jämnare där. Det kan funka så där. Nu kommer det riktigt mörkt parti här. Får vi en riktigt tjock med färg. Det ska vara nästan som smör att måla med det här. Jag lämnar lite för den här bilen här. Och den var ju då väldigt mörk här också. En glepa så där. Här är ju väldigt mörkt också. Här är nästan det mörkaste partiet på hela bilden är här borta. Det målar väldigt mörkt där. Vi tar och gör... Vi fortsätter med bilarna här. De har en liten blå... Himlen reflekteras i de här bilarna. Så vi tar och lägger på lite blått på de här. Lite försiktigt. Här också lite. Oj, det har varit mycket. Jag skrapa bort så. Lite där också. Det är inte tråkigt med samma färg på alla, så vi kan ta lite rött i den ena där. Så, vi ska ju ändå måla över det där, så att då tar vi den här tjocka färgen igen. Målar den här. Se att det ser ut så där. Den här var väldigt mörk. Räcket här nu, det kan vara lite viktigt att få till och få lite detaljer här, så att det kan vara fint att göra det lite. Jag tror hoppas alla ser att det är ett räcke där. Backspegeln där, eller vad det nu är. Så. Jag ser att det här fönstret här borta skulle vara kul att lägga lite blått i det också. Himlen som reflekteras här. Här är lite farligt att göra det, för det är risk att det bubblar upp sig där. Vi kan ta den här byggnaden på vänstersidan här. Den tar jag lite mer alitzarin i den. Jag lämnar för några rutor där också. Det är en väldigt lång rak linje här nu. Jag hoppar över byggnadsställningarna, för det är risk att man inte kommer att se vad det föreställer och sånt där. Så jag försöker göra någon typ av tak där istället. Sen när vi kommer längre ner här så blandar jag lite ultramarin i det här och får en lite kraftigare färg. Och lämnar för några fönster ute där. Den är lite för rak. Det händer något hela tiden där. Den är en alldeles för rak linje hela vägen här, så den måste jag nog bryta av med någonting. Så jag hittar på någon typ av kant som hänger ut. Det kan vara kanske något litet fönster. Det här kan också hänga lite till. Så går vi ner här. Också lite fönster ute där. Så kommer vi ner hit. Då har vi den här skuggan på marken här. Och den ska vi inte göra helt svart. Jag tar och blandar lite en sån här. Lite ultramarin och alitzarin på den. Och så drar jag över den. Här kanske den kommer ner. Den gör jag också. Istället för en enfärgad så
Så gör lite rödare på den sidan. Och tar lite mer blått på den sidan. Så vi får en liten... Och låter det flyta ihop så här. Så kommer vi bort till de här metallföremålen här borta. Så. Den kan vi spotta på också. Så får vi lite liv i den. Nu ska vi se. När det börjar torka här borta kan vi faktiskt gå i med lite detaljer där. Jag tar väldigt tjockt med ultramarin och burnt sienna, får en väldigt mörk färg. Jag tar även lite neutral tint i den här och tar riktigt kraftigt. Riktigt tjockflytande ska det vara. Nästan som man tar ut lite vatten nu för penseln där, så att man får en så man kan göra lite mörka streck. Och nu kan jag försöka rita i lite. Det är lite skugga under de här fönstren här. Jag lägger i bort lite på dem. En del fönster har ju lite rutnät också. Och här är ju mycket knepet att om man gör alla fönster likadana, då har man talat om för åskådaren att så här ser fönstren ut. Om man däremot gör alla fönster lite olika, då kommer ju åskådaren hitta på och tro att det är mer detaljer egentligen vad det är. Så vi gör några fönster så här lite mer detaljrika och andra lite slarvigare så här. Här har vi mörkt. Så. Här kan vi vara. Den här ska vi kunna lägga in det här korset som är där. Och på den också. Då får vi känslan av att det är ett spröjs på de där fönstren där. Här har vi också någon typ av fönsterruta. Ta den där också. Den här bilen är väldigt mörk. Där ser jag. Bilen, ja. Det är någonting här borta. I alla fall. Jag behöver inte rita mer på den där. Så, vad har vi mer för någonting? Vi har mer rutor här också. De här är också... Jag gör ett spröjs på den där. Utan jag spröjs, men då kommer man hitta på de resten här. Sen lite mörkt under taket där. Se vad det är någonting. Det är någon sån här markiser här som sitter där. Det mörkar ner hela så vi får lite olika där. Här ska vi också se nu att vi ska ha gjort mer. Jag tar lite av den här mörka färgen jag hade här. Inte torr pensel. Försöka få fram dem. Det är lite mer detaljer här ser jag på byggnaden. Det behövs lite mer. Här nere. Till fönster här. Det är några sådana här streck också. Så. Och nu kommer vi till, den här byggnaden här borta har ju torkat nu, den hängs längst bort. Så jag tar väldigt torr pensel här. Och gör lite, oj det var lite för mycket. Jag försöker rita dit de här, det är små fönster. Gör nog försiktigt, bara ana att det är några byggnader på den. Kan vi faktiskt se lite människor som går där borta också. Kan vi faktiskt göra lite folk där. Här behöver man inte vara så noga med dem därför det är som att den som man hittar på sen vad det ser. Den som tittar sen. Det tror jag räcker det där. Vi kan ta den här vänstra sidan ska vi göra lite hjälpa till också här med de här fönstren här. Den där är rätt bra det som är där uppe men fyller i dem där lite grann så vi får lite fönsterkänsla. Här har vi också lite mörkare dörrar längre ner. Eller ja, träkonstruktioner, vad det nu var för någonting. Här har vi en trottoarkant som går där också, en linje. Så, då kan vi ta och göra de här personerna. Och nu kommer jag ihåg det att vi behöver inte ta svart på dem, men man kan ta en mörk färg. Inte så stort huvud på dem. Lite mörk. Och vi tar rätt breda axlar, det är bra. Man ska inte göra dem för smala.
Och sen försöker jag ska få ner dem ända ner i skuggan här också. Faktiskt. Får göra dem lite större ser jag. Och här har vi den här. Också lite bredare axlar. Och få ner dem ända ner i skuggan är viktigt. Så de har varit nästan väl litet huvud på de här nu. Bättre för litet huvud än för stort där. Har vi någon? Det är något litet streck här bort också. Lite. Dra ner lite. Den där backspegeln får vi fylla i också. Så då kan ni se på den här bilden är ju då att jag har försökt måla ljust i det ljusa partiet och jag målar mörkt i det mörka partiet. På så sätt så kan jag få lite ljus i bilden på det stället. En liten kul detalj kan ju vara nu att man målar en liten. Den här skylten har vi ju glömt bort. Vad tur ni så upptäckte det. Den gör inte heller. Den är ju lätt att man tror att den är svart. Men det är lite vanskligt. Och även om den ser väldigt mörk ut så ska man undvika att göra en kolsvart den där. Och det här när ni målar en grej så här. Försök göra den i ett svep. Att ni inte. Jag målar med lite, blandar lite olika färger. Och sen låt den vara. Var inte att pilla på den för mycket efteråt. Utan den får duga som den blev så att säga. Är man där och rättar till för mycket blir det sällan bra. Den har några tunna linjer. Tunna linjer är viktigt att man inte gör dem så tjocka utan dra hellre lite dry brush. Jag kan se om jag drar det på fönstret där. Det är ju alldeles för fuktig pensel. Jag måste ha torrare färg. Kan man testa på sånt här parti. Här är lite bättre tror jag. Här kan jag dra en lite. Man får bara ett försök på det där. Vi har ju någon liten lykta någonstans här också. Den där lyktan som står här på den här väggen är fin. Gör jag den här så kommer den knappt synas. Och där tycker jag är lite synd då. Och det har ju ett fönsterlykta där också. Vi kan göra en lykta här också. Ett kul med lite detaljer i bilden. Gör man mycket detaljer så får åskådaren för sig att det är mycket detaljer i bilden. Så att om man hittar något mycket där. Den har vi där. Och sen ska vi kanske försöka ta någon liten ljus fläck som finns här. Den här ska vi kunna göra en lykta av. Den där ljusa fläcken som är här. Då kan vi få en lykta. Den har varit lite grov den här lyktan. Ja, här har vi den färdiga målningen och som jag har sagt tidigare måla ljust där det är ljust, måla mörkt där det är mörkt och försök inte jämna till allt och tänka igenom att det där, den där färgen och den färgen. Sen kan man även tänka på kallt och varmt, att man kanske har väldigt kalla färger på ett ställe och väldigt varma färger på ett annat ställe. Och människorna, kom ihåg det, inte för stora huvuden och inte så smala axlar så ska det nog gå bra. Så lycka till med det här. Tack!